Prolog är ett livekonvent som pågår under en helg här på Kulturen i Västerås varje år. Till Prolog så åker det cirka 300 liveare från hela Sverige som samlas här för att gå på små live, workshops och massor med andra sköna grejer. En dag på Prolog kan gå till så att man på morgonen går på ett postapokalyptiskt live. På eftermiddagen så går man på en workshop om hur man skapar en grupp. Sen kanske man ramlar in på en föreläsning som handlar om hur sjukvård på live kan funka. Och på kvällen så kanske man går på en film från ett av årets större live. Eller kanske en film från ett live i utlandet i vår bio. Och vill man göra något skönt sen så finns det alla möjligheter till det. Till exempel så kanske man tillsammans med 50 andra personer testar att boffra med latexsvärd. Prolog fylls av en massa sköna grejer och det är ni som kommer som arrangerar de här. Varje år så blir vi arrangörer jätteglada över och överraskade av allt ni hittar på. Det brukar vara typ 100 programpunkter, allt möjligt inom alla möjliga genrer kring live. Eftersom det kommer liveare till Prolog som håller på med alla möjliga saker inom hobbyn. Alla är välkomna hit. Och vill du komma så är det bara att du läser mer på www.liveconvent.se.